Den här videon är en liten guide för dig som ska göra ett eget trafikljus i programspråket JavaScript. När du öppnar trafikljusuppgiften så ser den ut ungefär så här. Och då kan man se att på vänster sida i kodrutan så har du först en massa blå text som är uppgiften. Och sen i slutet, om man bläddrar ner, då kommer det ungefär 4 rader kod. Och de 3 viktiga raderna här, det är 3 stycken anrop till bildkommandot, alltså picture-kommandot. Och det den här koden gör, det är att på höger sida av skärmen så ritar den ut dels en gata med ett övergångsställe, men också ett trafikljus för bilar och ett ljus för fotgängare. Och den här uppgiften har 3 delar. Du kommer behöva använda dig av 2 saker. Och det är tester och variabler. Om du inte känner till varken tester eller variabler så finns det några filmer som visar hur det fungerar. Men jag kan ge en kort liten genomgång här. Som du kan se så är de 3 anropen till picture inne i function update. Och function update, för det som inte vet, det är en funktion som körs 30 gånger per sekund, om och om och om igen. Så allting mellan de här 2 målsvingarna, det kommer att köras av datorn 30 gånger per sekund. Anledningen till att vi gör så, det är att vi vill att någonting ska kunna hända. Det ska kunna ändras. Så då måste vi köra koden om och om och om igen. Och när man ska hålla på och reagera på till exempel tangentbordet, då måste man använda sig av någonting som heter tester. Och ett test är ganska enkelt och kan se ut så här. Om jag till exempel skriver if, som betyder om, och sen parenteser. Inne i parenteserna så kan jag skriva någonting som ska vara antingen sant eller falskt. Och ett exempel på det är tangenterna på tangentbordet. Om någon trycker på dem, då finns det en variabel som säger om den tangenten är nedtryckt eller inte. Om vi tar till exempel mellanslag, då ser det ut så här. If keyboard.space. Det här betyder att om någon trycker på mellanslag, då kommer det som händer efter raden att hända. Och då lägger man en liten måsvinge. Och sen lägger man en liten slutmåsvinge. Och mellan de här 2 måsvingarna så lägger man all den kod som ska köras om någon trycker på mellanslag. Om vi till exempel vill nu att det ska vara grönt ljus när man trycker mellanslag, då kan jag ta hela den här raden, hela den här picture-raden. Och så markerar jag den, klipper ut den och klistrar in den här inne. Men om man inte trycker på mellanslag, vad ska hända då? Det måste vi också berätta för datorn. Då kan man skriva så här. Else mellanslag if. Och sen inom parentes. Om någon inte trycker på mellanslag, då skriver man utropstecken keyboard.space. Så om någon inte trycker på space, vad ska hända då? Jo, då får vi ha måsvingar. Och sen allting vi lägger in i de här måsvingarna ska köras. Och vad vill vi då ska köras? Jo, vi kan göra en ny sån här picture. Och det kan också få vara ett ljus. Men det behöver inte vara det gröna ljuset. Utan vi kan ta det röda ljuset. Så vi kopierar det här. Och så har jag en bild som heter light red. Om vi prövar den här koden nu. Jag stänger av fullskärmen. Och så trycker jag på körkoden. Om jag nu trycker på mellanslag. Och håller in mellanslag. Då ser ni att ljuset är grönt. Om jag nu släpper mellanslag, då blir ljuset rött. Okej, nu kan du pausa den här videon och så kan du försöka lösa uppgift 1. Om du nu fortsätter så ska jag ge lite tips för hur man kan lösa uppgift 2. För att lösa uppgift 2 som är lite svårare, så kommer du behöva använda dig av en variabel som du skapar själv som innehåller en timer. Och det kan du göra så här. Innan update-funktionen, kom ihåg att allting som man lägger inne i update, det kommer ju köras
30 gånger per sekund. Om och om och om igen. Och vi vill skapa en timer. Och det kan vi skapa på raden innan. Vi kan kalla den för timer. Då skriver vi var timer. Och vi säger att den är 0 från början. Och om vi nu bara vill att timern ska öka 30 gånger per sekund. Då skulle vi kunna, det första vi gör i update-funktionen, skriva timer plus lika med 1. Då ökar vi timer med 1. Så om den är 0, då kommer den sen bli 1, sen kommer den bli 2, sen 3. Och så kommer den bli en större 30 gånger per sekund. Så efter 3 sekunder så kommer den vara 90. Så nu har vi en timer-variabel. Men hur använder vi den? Ja, vi vill ju egentligen att när man trycker på mellanslag, då ska det inte bli grönt för de som går direkt, eller bilarna. Utan det ska ju ta ett tag. Så då vill vi egentligen, vi vill starta timern när man trycker på mellanslag. Vi vill inte att den ska vara igång hela tiden. Då får vi skapa en till variabel som håller koll på om timern är startad eller inte. Den kan vi kalla för till exempel timer started. Jag brukar skriva, när man har en variabel som har två ord, då får man inte ha mellanslag mellan orden. Men då kan man ta de andra orden med stor bokstav. Så jag skapar en variabel, jag kallar den för timer started. Och jag säger att den är false, alltså falsk. Så timern är inte startad när koden först kommer igång. Och nu vill vi ju inte öka timern varje gång. Utan vi vill bara öka timern om timern är startad. Då kan man lägga den här ökningen inne i ett test. Så då skriver man bara så här, if, och sen inom parentes, timer started. Om timern är startad, vad ska vi göra då? Jo, timern ska öka med 1. Hur ska man starta timern då? Ja, det kanske ska vara om man trycker på keyboard.space. Så om man trycker på space, då ska timern starta. Timer started lika med true. Okej, så nu har vi alla byggstenar vi behöver för att ha en timer. Vi har själva timer-variabeln. Vi har en variabel som håller koll på om den är startad eller inte. Vi kollar om den är startad och om den är det så ökar vi den. Och vi kan nu starta den med mellanslag. Om man har sådana här tester som bara har en rad, då kan man om man vill lägga allting på en rad. Bara för att spara lite plats i sin kod. Det kan vara ganska snyggt. Så det gör jag nu. Man kan till och med alignera allting fint. Så att det blir rakt och snyggt. Jag gillar fin kod. Så det rekommenderar jag att ni också gillar. Sådär. Sådär. Okej, så nu har vi allting vi behöver för att använda våran timer. Istället nu, då kan vi ändra i den här koden som vi skrev till uppgift 1. Så där kollade vi om man hade keyboard.space. Det ska vi inte göra, utan vi ska kolla vad timerns värde är. Och vi vet ju att timern är 0 när man först startar. Om man trycker på mellanslag, då startar man timern. Och då kommer den direkt att börja öka. Så som exempel nu så skulle jag vilja att om man tryckte på mellanslag så skulle det efter 2 sekunder bli grönt för bilarna. Och de skulle få grönt i 5 sekunder. Och sen efter de 5 sekunderna så skulle det bli rött för bilarna. Och då vet jag att timern, den går ju 30 gånger per sekund. Så om den har gått upp till att bli 60, då har det gått 2 sekunder. Så om timer är större än 60. Okej, då har det gått 2 sekunder. Men vi vill att det ska vara mellan att det har gått 2 sekunder till att det har gått 5 sekunder till. Alltså 7 sekunder. Och 7 gånger 30 är ju 210. Så då kan vi kolla om timern är större än 60. Och, då skriver man dubbel och tecken. Timer är mindre än 210.
Så mellan 210 och 60 så är det 150. Och eftersom vi hade 30 gånger per sekund som update kördes så kommer det bli 5 sekunder. 30, 30, 30, 30, 30 blir 150. Så om timern är större än 60 och timern är mindre än 210, då ska det visas ett grönt ljus. Annars, om timern är något annat värde, vi skulle kunna skriva om timer är större än 210 till exempel, då ska det visas rött ljus. Och innan dess då kommer det inte visas något ljus alls. Vi kan pröva det här. Så först så kör jag koden. Okej, då ser jag inget ljus alls för bilarna. Var beredda nu. Nu trycker jag på mellanslag. Nu. Efter 2 sekunder blev det grönt ljus. Och efter ytterligare 5 sekunder blev det rött ljus. Och nu kommer det förbli rött ljus för evigt. Så den här koden, där vi har nu en timer som vi kan starta. Och vi kan kolla på timerns värde. Den koden borde ni kunna använda för att lösa uppgift 2 och 3. Kom ihåg att ni kan nollställa timern också när den har kommit upp till ett värde som ni är nöjda med. Det skulle ni kunna göra så här. Att ni lägger på en ytterligare else-sats. Else if, ja, säg timer större än 300. Vi bara hittar på något. Så om timern har gått hela vägen till 300, då kan vi ju stänga av timern. Då kan vi säga att timer started lika med false. Och timer lika med 0. Så att den går till 0 igen. Och då kan man trycka på mellanslag igen för att starta den. Så på något sätt så kommer eran lösning att se ut så här. Om ni känner att det här med variabler och tester är svårt, så kolla på mina andra filmer som handlar om just tester och variabler. Så kanske det blir lite klarare. Men mitt bästa tips till dig som är ny till programmering, det är att programmera så mycket du kan. Ju mer du gör, desto lättare blir det. När du väl är färdig med hela uppgiften, då skulle den kunna se ut ungefär så här. Så här har jag gjort ett litet facit. Om jag trycker på mellanslag, då väntar den i 2 sekunder. Sen blir det gult för bilarna, sen blir det rött för bilarna och så blir det grönt för gångarna. Och sen blir det rött för gångarna och så blir det grönt för bilarna igen. Vi kollar igen, jag trycker på mellanslag. Mellanslag, vänta lite. Sen gult, rött för bilar, grönt för fotgängare. Och sen rött för fotgängare och grönt för bilar. Jag gav också den här uppgiften till en av mina elever som heter Alvar. Och han gjorde den här lösningen som ni kan ha som lite inspiration. Det han gjorde var att han la till lite bilar och han la till en fotgängare som är en gul person där uppe. Och om jag trycker på mellanslag nu så blir det först gult för bilarna som stannar och så rött. Och så blir det grönt för fotgängare. Fotgängaren går över. Och så blinkar det att det snart är rött för fotgängaren. Och så blir det gult och grönt för bilarna som kör iväg. Så ni som känner att ni vill göra lite mera animationer och bara gå vilda med den här uppgiften, så är det bara att köra på. Ni kan göra precis som Alvar gjorde. Men då måste man lära sig ganska mycket om hur man kan animera saker och skapa saker. Och ni som vill så kan ni kolla på filmer som handlar om just det vidare på min YouTube-kanal. Tack så mycket allihopa och lycka till med uppgiften. Vi ses i nästa video.